berätta. Jo, men jag drömde. Eller jag vet inte, jag tror jag såg Darth Vader gå med ett ninjasvärd. Kollingskåpen. Genom korridorerna. Såg han hög i tonårskropparna. Men alltså, jag var ju egentligen i Malmö i källaren hos mamma. Tjockteden stod på. Och när gnuflocken äntligen började springa ner i och av floden och trotsade strömmarna, trotsade reptilkrokodilerna, kände jag trumfen som min egen. Som att överleva de första 15 åren. Överleva huggen inifrån. Eller de störda festerna på den rika sidan av stan vi plötsligt blev bjudna på. Deras jämna huggtänder. Deras kläder som kostade pengar. Det är så löjligt att man fortfarande bryr sig 25 år senare. Jag är helt vaken nu, som en skräcködla. Ett med naturen smör jag in mig dagligen i ansiktet. 2-4 gånger med 1000-kronorskrämen. Den jag köpte i Rom eller på JFK. Jag minns inte. Jo, vänta. Visst brukar du säga att du skulle hänga dig i kokumskranen om den bara fanns kvar? Om vi inte plötsligt var vuxna. Alltså jag vet om man inte ska skämta om sånt. Öknen är inte bara Sahara. Det är torrare än någonsin. Torrare? Vi är längst in i Chirocco. Alla följer hjärtat. Och det finns ingen eld som inte brinner. Anden bär varje kropp.